Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Du kommer jag inte på vad jag skulle presentera. men vi kör direkt på krutdurken här nu då. Och säger att det är dags för en fotograf. Och det har ni nog sett att Erik Hellqvist är inbjuden här. Så välkommen Erik. Men vi ska ju berätta lite vad du är för något. Du är fotograf baserad i Tranås, eller hur? Ja. Och du har lång erfarenhet inom yrket. Du började 84 med praktikplats hos Kalle Gismar. Jajamensan. Och sen har du arbetat på Tranåsposten, Smålandstidningen, Tranåstidningen och Bildmakare. Är det allt det här i Tranås bara? Ja, det är Tranås, ja. Sen har jag även jobbat lite på Motala tidning och sådär också. Okej. Lite där. Och idag driver han sin egen studio, Erik Hellqvist Fotograf AB, som är mycket duktig på många saker. Sen kommer lite fakta här innan vi ska börja med samtal, så får vi se. Du fick din första kamera av mormor Sara. En lottvinst på sån där, du vet, en liten lottbå som fanns förr. Då snurrade och sen så fick man en lott och sen så vann vi en kamera. Det var länge sedan. Var det den som satte igång alltihop den där? Ja, den hade man ju med sig på skolresor och tog bedrövliga bilder med. Och sådär. Det var kvadratiska bilder, det var en sån där liten ja, det var en Instamatic. Ja. Det måste ha varit en Instamatic. Ja, men det var något liknande. Det var något, alltså man vek upp den på något sätt. Men det var en Kodak kvar, absolut, ja. Jaha. Men det var ingen bra. Då var den bra. Jag var ingen bra. Erik, på den tiden måste den varit bra. Jag har själv en Kodak Instamatic från 72. Det var jättebra bilder då. Jo, det var det ju. Aha. Men så brände man ju alla blixtar också. Man hade ju så, de tog ju slut liksom. Man fick ju vrida på den där kuben, sen var det musik. Ja, just det. Det var den där tiden man fick vara snål med varje filmruta och blixa. Nej, det där är dyrt. Sluta nu. Det var ju snö i båda ändarna av filmen nu. För man tog några extra på jul och så bytte man rulle. Så det var ju snö på, Men gick du lös på de här X-kubernas innehåll? Det var ju magnesium i dem. Och de brinner ju under vatten. Det fanns mycket man kunde göra med de här. Nu är det Marco. Ja, nu kommer dina pyrotekniska talanger fram här igen. Okej. Du har tävlat i SM i porträttfotografering. Det vet jag, för jag följer ju dig på Facebook. Och då har jag ju sett när du är där och tävlar. Och det har gått bra för dig. Det är hård konkurrens, har jag sett också på bilderna. Ja, det är det ju och så. Jag har väl egentligen sett det lite grann som, om man kan jämföra med en kontrollbesiktning, liksom att man skickar in lite utav det man har gjort på året och sen så klarar man liksom sig förbi den här spärren och man kommer till final och åtminstone får lite poäng som är okej, så vet man att man håller måttet. Ja. Vad är din bästa placering? I SM? Jag har vunnit någon klass någon gång. Oj, men Kissbild? Nej, då kom jag nog tvåa då. Nej, kom du tvåa med Kiss? Sen hade jag en jättefin bild som jag tycker mycket om på Paul Stanley från Skandinavium. Men den printen blev förstörd i frakten och eftersom det var en printtävling, när vi väl hade gått till final så blev den liksom... Det var så. Den är, tycker jag, ganska mycket där. Okej. Du är ett stort fan av Kiss, det vet alla. De flesta har nog stött på dig i de här Kiss-kretsar och de som inte känner dig har nog sett en hårfager man springa hit och dit och vara lite småstressad. Och i vägen. Ja, i vägen. För du är ju inte den som inte tar för dig. För det har jag ju sett att du är jävligt duktig på att ta för dig. Och du har sett 44 konserter. Det vet jag. Med din kamera. Och du har till och med fått utskällningar utav riktigt duktiga fotografer och utav
sen vet jag inte, är det sant att Gene Simmons var sur på dig efter Dalhalla? Nej, inte Gene. Inte Gene, vem var det som var sur på dig? Nej, det var bara det var en i crewet bara. Det var Matt heter han, tror jag, som var lite trött på att jag hade plåtat lite. Men katten, det var ju sista spelningen i Sverige. Då får man väl gå över lite gränser för att på något sätt. Okej, allt för den här perfekta bilden då. Däremot var ju Ross Halfin sur på mig i Amsterdam, men han var sur på alla. Fel färg på tröjan. Han ville styra och ställa. Så. Ja, men hade du inte fel färg på tröjan? Om du står där med en gul t-shirt som jag fått rapportera till. Gul t-shirt där det står Tranås på. Ja, men jag visste ju inte om att jag skulle stå där förrän precis innan. För att jag fick ett tag på dock precis backstage där, och då bytte han eller gav han mig ett rött pass helt plötsligt. Då fick jag helt plötsligt ställa mig där fram, och då hade jag liksom inget annat på mig. Jag kan inte ta mig till det. Det hade ju ingen blivit glad av. Vad sa Ross till dig då? Han sa, du får stå där borta, sa han, och inte gå fram här. Då sprang jag fick springa och köpa en jävla hoodie för 1000 spänn istället på merch-ståret, så jag missade låten. Merch-ståndet. Ja. Okej. Ja, Erik, jag måste fråga dig, hur gammal är Ross Halfin idag? Han måste vara 1000 år minst. Ja, men han måste vara bit över 60, va? Eller? Inte mer? Ja. Inte mycket mer, tror jag inte. 65 kanske. Ja. Ross Halfin är ju, om inte jag helt missminner mig, en av de mest framträdande fotografen, bland annat i Kerrang och på en massa andra ställen också. Så att det namnet känner man ju igen. Han och Mark Weiss också. Ja, han har ju plåtat mycket på den här senaste turnén, gjort sådana specialbilder på Paul och Gina, de varit backstage och allt möjligt och sånt där, så att det är lite häftigt där. Jag tycker inte han är jättebra, men det kanske är bara jag. För att vad var det här som kom fram här? Jag tycker inte han är jättebra. Nej, men jag tycker inte, men det kanske beror på att jag tyckte han var jävligt otrevlig också, så då. Ja, men då har det ingenting med bilden att göra. Någonstans så tycker jag väl kanske att de här bilderna han tar backstage är inte så himla roliga. Tycker du inte det? Inte alltid. Jag tycker de är helt fantastiska många gånger när man har sett vissa bilder. Men är inte det här lite spännande? Men det här är lite spännande, eftersom här pratar vi ju, Marco, här pratar vi med en yrkesperson. En som kan sitt gebit. Och det är klart att han ser det här på ett helt annat sätt än glada amatörer som du och jag, som bara, det är en bild på Kiss. Det är väl ungefär som att jag dissade Tiffany där på Hotter Than Hell. Den biten har jag klippt bort. När hon säger så här, ja det är svårt, och så säger jag så här, nej, Hotter Than Hell-flaskan, den tror jag var den enklaste att designa, tack vare att det finns så mycket element du kan ta från omslaget. Så det behöver inte stå Kiss ens en gång för att alla vi Kiss-fans ska veta vad det är. Jämfört med till exempel många andra omslag där det Rock'n'Roll Over är liknande. Det är så lätt att förstå vad det här är för någonting. Och då tyckte hon så, det är ju lätt att säga. Ja, det är lätt att säga om man är grafiker. Det är lätt att säga. Så det var en rätt så hård diss jag gjorde där på det sättet. Men jag gav ju beröm samtidigt också. Ja, men det där med om vi så hoppar tillbaka till Ross lite då. Det är väl att han tar väl jättemycket bra bilder, men vissa kan känna lite grann att de är gjorda liksom på något sätt. Han har lite samma tänk på mycket. Det är mycket vidvinkel, och han ibland så tycker jag man glömmer bort lite grann kanske människan eller karaktären, utan det ska vara mycket. Men har inte alla fotografer ett sätt att se på bilder? Jo, så är det nog. Så att jag är ganska tråkig, kanske jag är klassiskt trist kanske. Jag vet inte. Det kan vi diskutera sen så småningom om du är tråkig eller inte. Men första mötet, hur fick du fotografjobbet att fota Kiss 88? Nej, men jag var ju ganska ung då, var jag 20 va? Då hade jag varit och pryat på Tranåsposten, och sen hade jag hoppat in på kvällarna, och sen hade jag rullat film och framkallat film och gjort kopior. Ja, du vet, man håller på sådär och gör lite jobb. Ja. Och helt plötsligt så kommer man på att men nu kan jag ju ringa till, jag hade ju ringt innan så här till skivbolagen och EMA Telestar och så, Erik Hellqvist där från Tranåsposten. Inom citationstecken då 5000 ex. Jag vill komma och intervjua Iron Maiden och sådär, och Metallica. Och så fick man göra det där. Sen helt plötsligt var det Kiss, och så gick det vägen också. Du hade tagit andra band innan Kiss alltså? Okay. Så du var lite erfaren då, med andra ord, när du kom till Kiss då?
Ja, fast när det var Kiss så var då var man lite nervös på ett annat sätt. För det var ju Kiss. Det var Kiss, okej. Ja. Hur var första intrycket av bandet? Han du träffade dem någonting innan eller var det direkt på scen? Vi satt ju på Sheraton i ett hotellrum där, ett gäng som var de alla 4 då. Så satt vi pratade. Jag satt och pratade med, eller jag sa ju ingenting för jag var ju nervös. Men de andra pratade med Paul och Bruce och sen gick jag in till Gene och pratade med honom lite och sen så fick jag säga hej till Eric Carr och sen så gick vi. Och sen var det så också, jag kan säga det också. Jag har inga bilder. Sen kan jag säga att när man var det här var ju på Frölundaborg då, 88. Och då hade de en kort kille som höll på och roddade med allt det där och man fick ju alltid plåta från publiken också. Så det hade jag ju gjort på alla banden jag var där liksom och så hade Priest och alla möjliga från publiken och det gick jättebra. Metallica. Men sen på Kiss gjorde jag likadant givetvis för det fick jag ju. Och då kom det en jävla roddare och slängde ut mig. Men då kom den där lilla killen igen och sa att det var lugnt fast jag fick liksom inte fota med men det var liksom jag fick vara kvar och så att helt plötsligt så det hade gått bra alla konserter innan så att det var jättelustigt. Så det är alltså 88 som det här började med att nej, bara första 2 låtarna, 3 låtarna, en låt. Ja. 3 låtar var det då faktiskt. Ja. Sen i Kiss fall blir det oftast bara 1,5 låt för de ska ner med det skynket först också sen ska det släpas bort och sen går det fort. Ja, sen går det fort. Ja. Har du träffat de mycket bandmedlemmarna privat? Så här, innan konsert har du pratat med dem, umgåtts med dem överhuvudtaget? Nej, umgåtts är väl... Ja, men jag brukar säga så här att i den lilla stan jag bor i så tror ju alla folk att jag är Sveriges största Kiss-fan typ. Och jag brukar förklara för dem att jag är någonstans korpen om man jämför med idrott då. Någonstans mellan korpen och lägsta divisionen. För att visst, jag har väl träffat lite grann men det är ju inte mycket. Jag har pratat lite med Tommy, pratat en hel del med Eric och lite annat på kryssningarna och så, men och Gene också. Men det har ju varit sån där inte betala möten, men man har fått gå med någon på någon meeting greet eller någonting. Så att jag har ju aldrig träffat dem backstage med smink utom vid själva fotograferingen. Så jag har varit lite så här, jag har väl känt också då att när man väl fick de där passen så vill jag liksom liksom hålla mig lite så att man inte ställer till det så man blir utslängd liksom. Är det yrkesrollen som tar över mer där än den här fanpojken? Ja, men den här fanpojken är ändå, alltså han skriker ju gå in liksom, men nej. Nej, jag har varit lite dum på det, men jag kan väl ångra mig nu, men det är väl som det är. Jag vet inte fan om du har varit dum på det, för jag tycker ändå om du är där för jobbet, då ska man ju respektera och göra jobbet först. Sen om det kommer någon godis efteråt, man får någon kontakt, det är väl en helt annan sak, för att du har ju gjort Kissing Time och de gånger jag har träffat, och har det varit för fan, då är man fan. Var det för jobb som det var med Bruce Kulick när jag pratade honom där backstage med alla, då var det ju jobb. Då kan ju inte jag börja med mina grejer där och helt plötsligt blanda sig in och ha en autograf där. Då får man vara seriös, och då fick man ju tacken tillbaka utav Bruce också, för att han gillar ju det och fick ett tack utav honom, och han skickade en t-shirt till mig från USA, det här vad hette den här Vote för Bruce Kulick presidentvalet. Och det är för lite för mig så här, okej, tack. För han frågade efter adressen, och det var ju för att jag hade tagit bilder på honom så han hade fått i sådana fall också. Så att jag tror att respekt som yrkesman, det är väldigt viktigt tycker jag i alla fall. Så att det är träffat ganska mycket på kryssningarna sådär, och han har sagt men kom in i min hytt och fixa med det och sådär, och grejat, och han har även använt lite bilder och fixat och sånt där och skickat grejer till mig sådär. Så han är supertrevlig. Ja, men då blir det ju det här ömsesidiga, att du bjussar honom och han bjussar tillbaka också, så att det är ju viktigt det där överhuvudtaget tycker jag. Det som jag har en liten fråga kring, för att nu utgår vi ifrån att alla vet vem Erik Hellqvist är. Och var syns dina bilder någonstans? Förutom i Kiss Army Swedens tidning Destroyer. För där gödslas det med fantastiska Erik Hellqvist-bilder. Ja, där syns det rätt så mycket. Men jag jobbar ju mycket åt företag. Jag jobbar mycket
just nu, senaste tiden eller senaste åren har det varit mycket mäklarjobb när man ska sälja sina lägenheter, hus eller någonting. Annars har jag fått mycket åt stiga, IVT, materia, möbler och allt möjligt. Och sen är det ju även porträtt, lite bröllop någon gång. Inte så ofta, det är alltid på lördagar. Det vill man nej, men någonstans går det ju en... Nej, men jag säger som jag säger lite så här skämtsamt till folket. Jag fotograferar allt från Kiss till barn i blöja. Och det är liksom... ja, men jag vet, men... Katten. Nära Göteborg nästan. Nej, men... jo, men lite tidningar. Nu senast gjorde jag ett större reportage åt Cancerfonden, tror jag det var. Och sen har jag gjort något om någon eltidning. Det är det mesta. Ja, men måste man inte göra det för att överleva som fotograf, som yrke också? Att man måste ta jobb. Alla jobb kanske inte är det roligaste, men ibland måste man göra, och det kan ju vara sen att man kan få bättre kontakter och få ännu bättre jobb. Det vet man ju aldrig. Du har ju världens bästa jobb, säger folk. Du får jobba med din hobby. Och när man har en hobby så gör man ju det man vill. Men om man jobbar med sin hobby så måste man ju även, som du säger, göra de här sakerna som drar in till hyran och lön och allt sånt där. Så jag brukar säga att 85% av jobben jag gör är lite rutinjobb på ett sätt. Medan de här 15% är det där hobbyjobben som man... Och jag går ju fotograferar ishockey, bandy, fotboll och konserter och sånt. Och det är ingenting som jag har, det är inte jobb, utan det är för att jag vill. Och samtidigt så håller man ju man tränar lite, man har ångan uppe och man hänger med lite. Man vill ju. Foto för mig är ju liksom att fånga ett ögonblick. Jag tycker att man ska fånga ögonblicket i kameran och inte ha något råmaterial och sen göra det i datorn sen. Att jag vill att man ska dokumentär brinner jag ju för. Det gillar jag ju. Det ska vara som det är. Det gillar jag. Det tycker jag är häftigt. Att man ska ha fixat alltihopa i kameran. Ja, ett tag så vet jag när jag jobbade på tidningarna så komponerade jag allting, så jag beskar aldrig en bild, utan det gjorde jag i kameran. Och det var ett stort problem när jag började med reklam sen, för att då vill ju alla de här AD och grafikerna, de vill ju ha massor med skärmon och grejer då, så att det var lite problematiskt. Så nu har jag fått göra så då, givetvis. Okay. Det har jag vant mig vid det. Men innan var det att det man ser i kameran är det som är på printen. Så. Då måste jag fråga dig, när du ändå är inne på det där, när du sen började plåta för oss mycket, för Kiss Army Sweden då, och jag skulle arbeta med dina bilder. Tänkte du någon gång, undrar hur den där jäveln ser på bilderna och vilka bilder väljer han? För att jag vet att du har många gånger sagt, fan, den där bilden hade inte jag tänkt på som du har valt överhuvudtaget. Så att det... Man blir ju lite trött på sina egna grejer, och man är lite hemmablind, så är det med allting, va? Jag måste säga att jag tyckte du hade gjort ett fantastiskt jobb med senaste Destroyer och Gene-bilderna som lyfte ett ganska tråkigt Sverigebesök av Gene Simmons, som man säger så. Nej, men det... Om jag säger sen, första artikeln i Dalhalla, den var fan inte lätt. För jag hade så tråkiga minnen från den konserten. Och sen var ju bilderna... Det fanns några bilder som jag tyckte var bra, men sen var det samma sak. Det hände ingenting. Han står där, det är inte som en Kiss-show där det händer olika grejer. Jag kan säga att i Dalhalla får man alltså stå till höger om scenen på den här grus. Så man får liksom inte ens stå framför scenen. Och det blir ju helt beige, så att jag smög lite bilder mellan några huvuden där, för att det satt en vakt snett bakom mig också. Då bara för att få någonting som var framifrån. Så att... det var inte mycket att göra åt, så att det var likadant med Kiss. Det är så dumt. Varför låter de inte oss göra jobbet i 2 låtar eller 3 låtar? Sätt oss i mitten här då, sen så lämna bort grejerna, så är det ju bra. Och posera så mycket det går. Du har ju plåtat Kiss på 80-talet, 90-talet och nutid. Just det, och nutid. Vad är skillnaden på Kiss då jämfört med 80 och nutid? Hur tycker du att det är att plåta, skillnad? Och hur bandet är och sånt här, allt det här. Det är lite på ett sätt, det är lite samma sak, för att det är mycket poserande för oss fotografer. Det är ju samma bilder nästan man tar, och det blir väldigt bra. Men jag känner att Gene har väl blivit lite mer. Polo tar ju mycket mer plats, tycker jag.
Det är han som ska slänga gitarren och det ska spotas plektrum och det ska vara. Men annars, de söker ju oss. Det är ju så. De söker ju kamerorna de här 2 första låtarna. Och sen kan de koncentrera sig lite på folket som de har. Okej. Ja, men lite så. Nej, men det är väl ingen större skillnad. Det är väl att det är väl posande. Jag har ju jättejobbiga minnen ifrån 88 då, för då hade jag ju ingen bra vidvinkel med mig, så jag hade lånat ihop lite grejer från tidningen där, så att jag hade fick inte så bra vidvinkliga bilder då, så jag är väldigt, väldigt närbilder på Paul även när han ligger på knä där och håller på och posar och räcker det tungan av. Ja, just det. Det blir så där att det blir väldigt, det kan vara var som helst, man ser inte kropp riktigt så här bara. Okay. Och sen skulle jag byta till telet och då hakade det upp sig, så jag fick inga närbilder på Eric Carr, men jag får skära lite. Alltså. Men, men det är som det. Det är länge sedan. Det är länge sedan. Ja, okej. Men hur, till exempel Ace där, hur var han att plåta? Står han och poserar överhuvudtaget när du plåtade på den, om de hade återförenat sådär? Inte så mycket. Han kör ju sina gitarrposer mest bara, så att han söker liksom inte kameran som Paul gör. Han gör sitt och sen får du acceptera det överhuvudtaget då. Och sen, Gene och Paul är de som söker kameran på ett helt annat sätt. Ja, Gene fick ju det här roliga tendensen, han ska stå och flaxa som en jävla kråka med benen upp och ner som en skata och sen med armarna. Och det där har han kört sen. Är det reunion-turnén han börjar med det där flaxade, när benen åker upp så här och han står där. Och när jag gått igenom bilder, jag gick och tittade här bilder för ett tag sedan när jag flyttade lite och sparade bilder på olika ställen. Och då såg jag mycket sådana bilder på Gene och då tänkte jag, fan, det finns från varenda jävla turné så har han den här flaxposen där han står och flaxar som en kråka. Jag gjorde någon sån liten montage där, för jag har ju någon sån från 96 då när han står still med händerna upp sådär. Sen tog jag en likadan i Tönsberg då som jag la ihop igen. Jaha, okej. Det har ju hänt en del, kan man säga. Men det är klart att det har gjort det. Jag tycker det är fantastiskt att de har hållit på. Så man får tycka vad man vill och man kan diskutera setlistor och skit. Men jag menar, de har ändå levererat en jäkla show oavsett om det är förinspelat eller vad det är. Jag menar, det är ju ändå ett jäkla jobb. Jo, det måste man ju respektera. Har du några speciella minnesögonblick med åren med Kiss som du tycker att det här var riktigt häftigt? Rolig situation, unik situation och möte med fans och sånt där som du inte glömmer bort? När man står i Skandinavium den 7 december, man ser dem innan den 6 Globen. Ja. Och sen när man står en halv meter från Genes dojor, alltså det man nästan kunde klappa på dem sen. Ja, men det var ju så overkligt, för vi hade pratat om det att man skulle åka tidsmaskin så många år tillbaks till, och det var ju nästan som att göra det. Ja, de var ju du var på Globen först och då var det ju publiken bara då, eller plåtade du också? Ja, då står publiken och den är skynket för den konserten har de som inte var där, Bernt var ju inte där 96 i Globen. Nej. Och det för mig är det nummer 1 i konsertväg, för det är så unik upplevelse och det slår 80, fast 80 var första konserten på Eriksdalsen, så slår det 80 för att det var ju ändå originalmedlemmar och det var så jävla pampigt på många sätt. Men den scenen i sig själv kan inte ha varit rolig att fotografera eftersom den var rätt så död. Ja, det skivan ifrån den konserten. Ja, jag har CD:n också. Ja. För när man ser så att plåta på den turnén, det var ju inte roligt. Det var väldigt lite ljus bakom. Ja. Det var synd. Det är ju det man oftast vill ha. Man vill ha mycket ljus bakifrån, så man frilägger personerna ifrån bakgrunden genom ljus i håret och sådär. Så det var ju rätt dött. Men jag har en bild som jag tycker jättemycket om på Paul när han sträcker ut armarna. Den är bakom den förresten. Ja, det är det här klassiska. Ja, men den finns ju med. Jag fick ju katalogen av dig här. Ja. Du var på besök och du var så nervös där. Det var den där, ja. Den den gillar jag. Och det är typ den sista innan vi blev utslängda där, men då är jag rakt i min kamera. Och det är den blev väldigt fin, tycker jag. Ja, han tittar på det och pussar till och med till dig. Så jag har en kopia utav den som han har skrivit sitt namn på också. Som hänger där. Jaha, sa du till honom då att det är jag som är fotografen? Ja, men det var jag som
hade med den till honom när han träffades i Oslo. Så skrev man. Men på förstod han att det var du som var fotograf? Eller? Jag sa det. Att det du var my picture, sa jag. It's my picture. Mm. Ja, jo, men det kan det ha varit i alla fall. Du håller i det. Det är klart att det är Jo. Ja. Men sa du inte det? Det är jag som har ståkat det med alla dessa fotoböcker genom alla åren här på slutet. Sa du inte det? Nej. För du har ju gett ett antal sådant, vet jag. Så, har du några unika situationer som annars som har uppstått där? Och förutom att du varit utskälld utav fotografen där och nej. Någonting annat? Nej, men något av det fränaste, bortsett från den första gången då, det var ju när jag var i Amsterdam då, bortsett från Ross Halfin då, så fick jag ändå stå hela konserten i fotoviket. Och då var det att jag bara satte mig där på kravallen ner på den lilla plattformen där, jag bara satt och tittade ibland bara tog in, för att man kommer ju inte så nära när Jane dreglar eller håller på, du vet. Nej, det. Så det var ju riktigt fränt. Det var ju sån upplevelse Bernt fick i Göteborg, för att vi sa till honom, spring fort som fan, vi står längst fram, jag och Nils här, så hittar de oss där. Och Bernt var ju aldrig, han hade ju fått för sig att man ska sitta och titta på konserter. Och så kommer gamlingen där, och det finns ju de här klassiska bilderna som jag tog bakåt där. Han ser ju totalt borta ut från den bilden. Och det är inte utan sprit eller någonting, det är bara utan lycka. Det tycker jag är häftigt i sådana fall. På det har ju... kör. Nej, jag tänkte säga att det har jag ju lärt mig sedan dess, utan på de konserter jag kunnat stå längst fram på, då har jag stått längst fram. Och det har varit oavsett vilken artist det har varit. Om det har varit någon svensk ung person eller ett amerikanskt hårdrockband eller vad det nu är, skitsamma, längst fram. Och de enda gångerna som inte det funkar, det är när resten av publiken är runt 20. För de jävlarna, de orkar trängas. Men folket som är 40 och mer, de trängs inte längre, för de orkar inte. Jag vet bara att du har varit lite störd när vi var och tittade på Gemini. Det är där de hade den här första spelningen där på Stadsgårdskajen där. Och vi var där uppe och så ville Bernt stå längst fram, och jag tänkte, nej, jag tänker inte stå precis framför scen där och titta på brottardräkterna där som jag brukar kalla dem. Så att jag stod lite mer på avstånd där. Och så ser man Bernt, han var lite smått irriterad när det kom folk som ville digga ordentligt. Så, fan, jag vill stå med min kamera här och plåta fint. Nej, men alltså, kommer ett gäng, det funkar ju inte så. Nej, men jag tycker på något vis att det finns, har man väntat om man har tagit sin plats och den råkar vara längst fram, då är det min plats. Och om det sen kommer människor ett par timmar senare med en ölsejdel i högsta hugg och säger, jag ska kolla på bandet. Nej, då får du stå någon annanstans. Då får du stå där. Det funkar inte så. Det vet jo, du. Det har med rättvisa att göra. Det är så man gör. Det är inget politiskt möte, Bernt. Det är rättvisa grejer och så. Ja, men vänta. Om det är på det viset, Marco, då får jag också komma och trängas. Då får jag komma 5 minuter efter att konserten har börjat, och jag bara trycker mig genom publiken. Ja, det är upp till dig. Nej, det är inte reko. Vad säger du, Erik? Nej, jag kan bara säga en lite rolig grej när du säger trängas. Jag var på en Springsteen-resa för många år sedan på 80-talet. När de orkade. En tjej i bussen som hon blev överlyft där framme i trängseln då, in i sjuktältet. Ja. Och sen när han skulle ta upp en tjej och dansa, då hade hon lyckats ta sig ända längst fram igen och komma upp och se. Så hon hade nog trängt sig rätt rejält, tror jag. Ja, det måste fan ha gjort i så fall. Ja, men du pratar Göteborg, för att jag kommer ihåg, jag var så här, är det för idiot som håller upp den där bokstäverna hela tiden, tänkte jag. Den var ju vägen för mina bilder, det var ju inte Nej, det var inte vi. Var det inte det? Nej, det var det var någon bredvid det, va? Var det inte så? Ja, de stod precis bakom oss, och Bernt hade ju stått där och propagerat, och jag skojade med att han har ju politisk karriär att tänka på också som kommunalpolitiker, Bernt. Men så stod han där, och jag tyckte det var så roligt, för han hade fått de här S:en i Kiss. Och finns inte K och I med, så ser det ju inte så jättebra ut att stå där. Nej, det är obra. Och så skicka, fan, har du gått med i SS, Bernt? Vad fan är det här?
Jag har gått med i Ki. Har jag gått med i. Ja, så att det är väl några utav våra lyssnare som faktiskt gjorde, och när jag vände mig om så fick jag bara det här Kiss Alive 2-feelingen. Och den bara, shit, det här måste jag ta bild på. Och sen stod jag där och tajmade, hur fan ska jag få bild? Och jag stod med Modi, och så såg jag Bernt där, men titta, han ser ju helt lycklig ut, han tittar på Paul här. Och så väntade han att Bernt var alldeles inne i sitt drogbeslut där med Paul. Och så klicka flera gånger. Det var jättebra bilder. Och så får de här tokiga gubbarna som stod där bredvid. För vi hade ju Pike och vad hette han som var med på vår 88 special där också? Det borde vi veta. Mullerström eller något sånt där. Nu går vi in på temat utmaningar och teknik här som fotograf där. Vad tycker du är det svåra med att plåta Kiss när de ändå håller på med sina bomber och allt möjligt, och det far hit och det ska poseras och det allt det här konstiga. Vad tycker du är svåra med det? Det svåraste är ju tajma så man ska få de här grejerna och elden och sådär. Och sen givetvis att man ska exponera rätt också då, så att inte kameran luras av. Det blir massor med ljus givetvis där, så man får ju mäta lite noga sådär. Ibland så får man slarva lite om det ska gå lite fort. Men nu har ju de här digitala filerna har ju en sån enorm nu heter det någonting. Omfång. Tack. Jo, men alltså du kan ju missa hur många steg som helst nästan ändå lyckas. Och sen brusreducerar man lite så blir det himla fint. Vad brukar du plåta mest? Är det råformat? Eller alltid råformat. Alltid råformat. Ja. Har du en JPEG-kopia då också samtidigt? Det kanske man har automatiskt förresten. Nej, jag kan ställa in det, men det tar bara utrymme. Men jag var exempelvis i Dalhalla då när Gene har sprutat eld och han slänger ner facklan där och ser tuff ut. Så blir det mörkt rätt snabbt. Den är med i den här katalogen på den sidan. Och den var ju väldigt, väldigt mörk när jag såg den. Men sen lyckades jag lyfta upp den så att den blev riktigt cool faktiskt. Jaha, du menar den här häftiga bilden? Den ja. För där har de precis... Så att där fick jag dra lite mycket mellan tonerna så där, för att få fram det. Så den är rätt underexponerad. Men arbetar du mycket i efterproduktionen nu för tiden med program och sånt här? Är det väldigt, väldigt brusigt så brukar jag brusreducera lite. Annars är det mycket svart och vit kontrast. Och lite det är lite svåra färger ibland. I och med att bitbalansen kan sticka alla möjliga håll. Så att... Ja, för när man trycker så tycker de ju inte om det här extremblåa. Nej. Det är någonting tryck inte tycker. Blått kan se jättefint ut på en RGB-bild om man tycker vad häftigt. Sen gör man den till smyk och sen ser en skitplatt ut. Jättetråkig. Den tappar allt nästan då. Jag gjorde så ibland att vi smyckade och sen drar vi på dem lite extra ändå så hoppas på att det skulle gå bra. Ja, det får man alltid göra. Men gör du aldrig så här mask, att du lägger en mask till exempel på Gene Simmons och tonar bakgrunden eller? Jo då, det händer ju att man gör. Det händer? Ja. Okay. Nu är det fotoprat, hör du väl? Eller lyfter fram lite eller någonting att man ska... Jag tar ju inte bort något eller lägger till något, utan men det är mest att man använder den informationen som finns i filen för att kunna ta fram det bästa av det. Okej. Nu är inte jag fotograf på samma sätt som du, så jag kan ju ta bort grejer ibland. Det kanske du har märkt på bilderna. Jo, jag vet. Jag vet. Har du sett det tidigt på någon bild? Men det är ibland så ser man det, så där ser det inte ut egentligen. Men, har du sett om jag har förstorat en bild och ökat en bild på någon? Jag tror du hade fått jobba rätt hårt med vilda, va? Hade du inte fått göra det? Den var väl lite brusig, va? Vilda Simon. Nej, den var helt okej. Det enda jag gjorde med hjälp av AI, det var att jag ökade scenen. Så att jag skulle kunna få den vinkeln jag ville ha ungefär på bilden. Och samma är väl med Gene Simmons-bilden på framsidan. Ja, just det. Den var rätt tight, vet jag. Ja, så där har jag ökat. Och börjar man gå in och titta och studera så kan man hitta repetitioner. Men AI är förbaskat grym hos Adobe nu. Att det börjar bli läskigt det där när AI håller på och sånt där. Jag har ju sett många som har lekt med live-omslaget och sen hittat på. Men den har lite svårt att tänka i större grejer ännu, så att det blir inte riktigt, den hittar på konstiga grejer många gånger. Men Marco, var inte du den första
att vara pilla i det här Alive-utslaget? För det hamnade både här och där. Nej. Det har många gjort. Många har gjort det. Jag har sett väldigt konstiga. Och ska man pilla på det så får du pilla väldigt smakfullt så att det ser bara ut så att det är mer vidvinkel. Du kan inte få extrem vidvinkel för scenerna var inte så stora. Nej. Det blir jättekonstigt. Ja. Jag har ju sett versioner där de ser ut att vara på en liten teaterscen bara. Ja, det blir ju så till sig, för scenen från den tiden var ju löjligt liten. Det var ingen stor, det var först i Destroyer det kom en större scen. Den Alive-turnén skulle egentligen varit på mindre ställen, inte på så stora ställen som de hade. Och sånt där. Har du några favoritbilder med Kiss genom åren? Mina egna eller andras? Dina egna. Vi kan ta andras också, men dina egna. Ja, det var ju den jag sa där på Paul där. Sen tycker jag att eldsprutet ifrån Göteborg 22 blir rätt cool. Det är på första sidan på den där. Den har ju sandwichat, för det är ju bakgrunden från soundcheck-scenen. Så det är 2 exponeringar. Det är lite fusk, men det var ett omslag. Så det... Men den där borde ju finnas med en det var rätt så grovt fusk i sådana fall. Ja, om du har gjort så. Men jag var tvungen att ha ett fränt omslag. Så för den där är helt svart bakom. Den är jättetråkig. Men gör man så där så ser man att det var för att det skulle vara någonting på framsidan till den där katalogen. Ja. Men Erik, den är bra gjord. Bra gjord. Den är fantastisk. Det har inte jag tänkt på överhuvudtaget att det var fusk. Finns den som stor affisch också? Eller nej, finns den kanske. bara... Kanske, säger han Bernt. Det är snart, bara beställa. Snart menar jag. Inom kort. Ja, men sen gillar jag Sverige-gitarren också. Jag tycker den blir lite kul. Det kanske är mest för att de använder den i turnéprogrammet. Är det här med Paul Stanley står den? Ja, för de första 3 versionerna vet jag de hade den som en helsida på Paul. Ja. Och i samma, då hade de även en helsida på från Eric som jag tog på kryssningen 17. De hade min första kryssning 7. Som var rätt cool också. Den har du haft som omslag till Destroyer också. Lila. Japp. Och sen du fick väl omslagen både till Finland. Var det din bild också? På Finland och Norge. Men inte Danmark. Inte Danmark, inte Erik Singer. Nej. Vart du besviken då? Nej. Det var ett nummer här du var besviken. Inte jag med en enda bild i tidningen. Nej, det är hårt. Nej, men det var ju när det var det här kollaget från Dalhallen där alla fans var med. Och jag var inte med på någon bild, vad besviken jag var. Var du inte med på någon bild? Nej, inte den där fanuppslaget från Dalhallen. Du hade gjort något dumt då? Nej, jag hade skickat in för många troligtvis. Nej, jag vet inte. Du hade gjort något dumt. Det är väl inte så himla lätt. Ja, det hade jag sett. Nej, inte på de där lätt. Nu den här gången när det var Dalhallen så gick jag igenom väldigt noga och så tittade jag så att den är med där, den är med. Fan, nu är den med en gång till. Bort! Och så där. Så att jag försökte få med fler, men det är inte lätt det där. Nej. Vissa dyker upp på alla bilder. Nu när det var avskedsturnén där och 2023, vad hade du för känslor när du var där och plåta samtidigt och såg bandet och alltihopa det här? Jag önskar lite efterhand att jag hade slutat vid Dalhalla och inte åkt till Norge. Ja, det är många som säger att Norge inte var bra alltså. Det var en jävla skitdag, regnigt och dant och det var ingen bra spelning. Det var missades massor och sen när man har plåtat sina 2 låtar då var man tvungen att gå iväg till något presscentrum och lämna sin kamera. Jag missade ju 3 låtar och sånt där, så det var inte alls bra.
Aj. Så och den att, där, var inte det en festivalspelning? Ja, det var någon form av festival där, men... Måste man lämna kamera på det? Ja. Jaha, Jag tror att gå med någon presstjej där bort och sen det var precis nära och sen varför? Så... Jag missade 3 låtar minst. Har Sweden Rock så nu för tiden också att man måste lämna tillbaka? Nej. Det är väl öppet hela tiden. Det är bara att du inte får vara längst fram. Sen är det upp till dig vad du gör. Jag förstår inte egentligen vad som är problemet. Alla företag filmar ju. Så du tyckte att Tönsbergs var så dåligt, men hade du inga andra positiva eller har du fler negativa tankar från... Nej, men pratar vi om Tönsberg igen, det var ju fruktansvärt väder. Massor med regn. Och så kom vi in där och man var glad ändå och sen så fick man en åka av Matt då. Och han var sur och han ville prata. Sen pratade jag med Keith och han bara garvade så det är lugnt. Så då var jag lugnt. Men sen så när de väl skulle spela så de hade inget intro eller någonting. Det var ingen Johan and the Best. Jag plötsligt bara spela. Ja, de hade ju missat introt på något sätt. Ja, och sen kom skynket. Sen bara, och sen, nej. Och sen var det mindre scen också. Mindre scen, väldigt liten scen och så att det var väl inte deras bästa spelning. Men det var konstigt efteråt för att tänkte man så här, jaha, nu är det slut. Vad var det så konstigt att det var slut? Ja, men alltså, man tror ju att Kiss ska fortsätta för alltid på något sätt för att man tror ju att det känns lite grann som att man känner dem allihopa att allt ska vara som det alltid har varit och de ska hålla på och så fick man den här känslan då att nu är det slut, nu ska alla mer se dem. Och det var lite men herregud Erik, vi har ju haft världens längsta terapi sedan 2019. Du måste väl varit förberedd? Du måste varit... Jag vet. Ja. Men så börjar man säga liksom, oj New York, vänta nu. Ja, men jag känner ju, jag har en bekant från Tranås som spelar faktiskt i Node Islanders. Så jag hörde av mig till honom så han har ett bra tips på något hotell och det andra ju, men det kostar ju rätt mycket. Ja, det är dyrt. December månad i New York. Det är dyrt. Det är dyrt som att... Och sen var det dyra biljetter också. Ja. Och hur ser du på framtiden för Kiss då? Jag blir inte förvånad om du gör en kryssning igen. Fast med James band och Soul Station kanske och sånt där. Jag tror inte det är något minkat med. Nu hade vi sett Paul sagt däromdagen att han kunde tänka sig någon gång. Han säger aldrig. Nej, vad var det för konstigt att Paul helt plötsligt ska börja yttra sig om sånt där? Nej. Han fått abstinens. Nej, men det är väl inte kul. Det är väl inte kul att sitta på kammaren i ett år och måla lite och få uttala sig i pressen lite och sådär. Man vill väl någonting mer kanske i alla fall. Det kliar väl i någon tarm i alla fall. Det är väl det. Jaha, du tror att det kan bli, men kommer du åka på kryssning om det blir kryssning med Kiss då? Om man säger så här att jag kom överens med min hustru om att jag skulle åka på en kryssning för det var once in a lifetime. Sen blev det 4. Och blir den till så måste jag åka. Måste jag inte det? Det känns... Du skulle ju bara åka på en, sa du ju. Jag vet. Men sen, man har lärt känna så mycket människor. Det är som man har kontakt med och det är liksom jättemånga goda människor. Det är nästan som att träffa någon släktingar nästan på ett sätt. Okej. Har du haft frugan med dig någon gång då? Nej. Ja, men kan inte du ta med henne då på sista kryssningen? Jag tror att hon vill koka med. Varför skulle hon inte vilja det då? Nej. Gillar hon inte sol och Bahamas och bad och allt det här? Jo, det gör hon. Men det här kissgrejsen tycker hon inte om. Ja, men det är bara en bonus det, säger du. Ja, men hon vill inte. Vi ska göra andra saker, hon och jag. Och hon är jättesnäll och jätteförstående och förstår att det betyder mycket för mig såklart. Men klart jag har fått ta mycket plats. Det har jag och en hel del ekonomi från familjekassan också. Men jag har sålt mycket prylar för att kunna göra det här. Men du har väl jobbat rätt så mycket också? Har du inte det? Jag får betalt. Ja. Nej, det är klart att får det. Ibland ja, men jag får menar det. I din butik där när du får ja, givetvis. Ja. Du vet, när man åker på en kryssning då som jag har gjort, när man är borta en 10-11 dagar, då blir det inga inkomster heller. Nej, har du inte tagit dit någon som kan jobba? Nej, det blir dyrt för att ska ha lön också. Det är jättedumt, eller hur? Jag vet. Nej, men så att det har varit mycket jobb innan och mycket jobb efter. Ja.
mycket frånvaro från hemmet. Är det tufft att vara fotograf annars idag? Ja, det är ju ganska tufft, ja. Jag har en del fasta kunder, tappat ganska mycket kunder de senaste åren. Ja. De har gjort om lite. Jag jobbade väldigt mycket åt ÖB ett tag. Alla sådana här, om du går in på ÖB och hittar någon sån här brödrost eller kaffebryggare eller någonting som är taget mot någon kakelvägg eller någonting, så är det mina bilder som är taget i studion. Jaha, okej. Men det försvann för de gjorde om sitt koncept då, och så försvann den reklambilden också, så att då blev det slut på det också. Ja, det var ju synd det då. Det är ju bra. Men det här, har du som fotograf möts ut det här tråkiga, det som jag fick möta som grafisk designer när jag jobbade på byrå, så kom det här när revolutionen kom med alla dataprogram, att folk kunde börja använda det själva. Och sen när Word, det här fantastiska programmet Word, ja, du kan ju designa i det. Det blir ju nästan lika bra, och det har jag aldrig förstått, hur fan kan det bli lika bra? Och när man inte värderar den här kunskapen som en yrkesmänniska har. Så någonstans är det så här, har man gjort det själv så är det jättebra. Ja. Och så kommer man på efter ett tag att ja, men det finns ju någon som kan göra det här bättre. Det är bättre, jag släpper det till dem. Ta exempelvis, om man pratar bilder då, när det är studenttider. Då bara svämmar det över i sociala medier med studentpojkar och flickor som står på baksidan. Det sticker upp en tvättvinda där och en kompost där och stegen ligger där och trä sticker upp i huvudet. Alltså det finns ju ingen tanke, utan det är bara att de ser bara sitt barn, sin ungdom. Vad fin Pelle är på den här bilden. Ja, men du kanske jobba lite med djup och grejer och lite förgrund och bakgrund och det, ja. Många företag har ju, Men det är ju det som är nackdelen när teknik utvecklas, att många får för sig att jag behöver inte den här tjänsten längre, och speciellt på många ställen som departement och statliga verk och sånt här. Nej, då ska de ha in-house och jag går ut och tar med min Instamatic och så blir det bra. Eller med min mobil då istället. Men det blir ju inte samma sak. Jag har ju sett företag som jag har jobbat åt som kör in-house då, och sen har de rätt bilder på alla sina anställda, och ibland är det ju något riktigt vidvinklat objektiv, ibland är det så att någonstans måste man ju respektera människan man fotograferar också och göra det så bra som möjligt, såklart. Så att, nej, det är inte alltid så bra. Nej, för man förstår, det finns ju bra med på utveckling och sånt här, men inte alltid i vissa saker. Man ska respektera dem som har det som yrke och jobbar med sådana saker. Och visst, det låter som jag pratar för min egen sak, men jag tycker att man ska respektera det. Och det gäller som bilmekaniker, han ska kunna bilar då. Sen visst, de kan blåsa, men det är en helt annan fråga i sådana fall. Men han ska ju fixa bilen, och då ska inte jag själv behöva skruvvala. Nej, men det är som vi gjorde om hemma för ett tag sedan. Och så köpte vi några tapeter som jag tyckte var skitdyra, och då låter jag någon som kan sätta upp det så det blir massa österpassning och sådär. Det är bättre att lägga de pengarna på att det blir bra istället för att jag sabbar en rulle och får köpa en till och så blir det dyrare. Ja, och så är det ju inte så jävla lätt. Alla säger att det är jättelätt, så jävla lätt är det inte. De här var extremt svåra. Alltså. Men det här gäller ju egentligen överallt. Att när man då tror att vi kan göra det här in-house. Vi har ju allihopa iPhone, och det är klart vi kan ta bilderna själva. Eller ja, ni kan ta bilderna, men kan ni förmedla det som ni vill förmedla? Inte alltid, nej. Och det är ju det som är det jobbiga, och det är ju egentligen det som man betalar dig eller dina kollegor, nämligen den här hjärnan, den här som kan tänka, okej, vad ska vi ha för vinklar? Har vi en grej när det gäller porträttfotografering för företagen och så vidare. Det kanske är så att du blir inhyrd som konsult först för att ta de här första bilderna, och sen så är det de på vaktmästeriet som tar resten. Men då har man åtminstone gjort någonting som är bra och inkluderat dig som yrkesperson. Jag menar, det finns så mycket möjligheter, men... Jo, det finns möjligheter, men samtidigt måste man ju låta den som har yrke och har vana, den ser ju på det på ett helt annat sätt, och det går ju mycket fortare många gånger när en yrkesvan människa gör det jobbet än att det sitter någon tafflig jäkel och inte har någon aning om vad han gör för någonting egentligen.
Så att det är det. Men brukar du själv fota mycket med iPhone och sånt här? Eller din telefon? För jag misstänker att du har en iPhone. Jag har en iPhone, jag tar lite bilder då och då, men det är ju ingenting som är... Man filmar lite på barnbarnet och sådär. Eller barnbarnen ska jag säga. Ja. Men använder du telefonen på konserter eller något sånt där överhuvudtaget? Lite minnesbilder, och när man inte får ha kamera så tar jag alltid lite sådär. Så att Du sitter inte och plåtar hela konserter och som vissa gör hela tiden med mobilen uppe. Och jag förstår att artisterna nu har börjat komma tillbaka, att du ska lämna in mobiler och sånt här. För det är lite för mycket det här att titta med det. Det var Bob Dylan. Han behöver inte mina pengar, det kan jag bara säga. Nej, du var tjur när han behövde din mobil där inlåst ett tag. Ja. Om vi återgår till den lilla katalogen där. Om du tittar på ganska slutet så finns det från Köln en hel bild som ligger i underkant, några sidor bakifrån. Jaha. Köln. Det är för... En lång bild? Ja, en lång bild. Den där? Ja, kolla underkanten, det är bara telefoner. Ja, det är ju... Titta här Bernt, så där ser det ut på dina konserter. Bara telefoner i underkanten där. Ja. Och vem tog den bästa bilden då? Jo, det gjorde Erik. Men jag brukar alltid göra så att jag tar upp kameran så här, tjuff, och sen tar jag ner den. Ja. Jag vill inte vara i vägen för de som är bakom heller. Har du fått höra någon skitord utan någon som har sagt jävla fotografjävel kommer här och förstör och sånt? Någon som har varit lite sur på någon kryssning och sådär. Alltså har det varit det? Ja, men du vet så här, de knuffar lite så. Ja. Men jag låtsas som att jag fattar vad de säger. Det sägs I'm from Sweden. I am from Sweden. Ja, jag förstår ingenting. Nej. Ja. Har du några tekniska råd? Det har vi frågat alla i den här serien, fotografer, proffsfotografer, till amatörerna. Har du några tekniska råd de ska tänka på när de plåtar med sin mobil? Oftast. Det är väldigt sällan de använder något annat än mobilen. Alltså, kan man styra? Det är som så här att ofta så det kräver rätt mycket ljus att fotografera. Gör det ju. Ja. Och då är det ju ofta så att om man har en vanlig, vi säger att man har en vanlig kamera då är det många som stoppar in P-läget då, som inte står för proffsläget utan programautomatik. Och då ställer ju kameran, vet inte vad den tar bilder på, utan den ställer in där utan de bästa förutsättningarna så den mäter upp allting, och då blir det oftast rörelseskärpa, så man behöver ha en rätt så snabb slutartid. Och så att kameran är öppen så kort tid som möjligt, och då krävs det ju bättre optik och högre ISO och så här, så att men annars vet jag inte, det tar mycket bara. Ja, men mobil är det ju svårt och det här som Bernt säger, zooma in, han älskar att zooma in, vår vän Bernt här bredvid. Du ska ju fråga Erik här, när du zoomar in, hur många gånger zoomar du in på en bild? När jag fotograferar? Ja, innan du börjar tycka att det blir jobbigt, för det blir jävligt svårt att få in personen i objektivet ungefär. Nej, men jag tittar ju, jag följer ju hela tiden, i och med att jag var från sporten då, så man följer hela tiden, så man matar ju hela tiden, så jag kan ju zooma ganska mycket, men man försöker ju. När jag jobbade tidning så tänkte man alltid på att varje uppdrag skulle man ha en helbild, en halvbild och en närbild. Ja. Och så brukar jag tänka på konserter också, för då täcker man in det mesta. Så man har hela scenen, man har liksom från midjan, så kan man ha något ansikte eller så här, jeans tunga eller någonting och så, eller något sånt. Så att man hela tiden varierar sig, så man har någonting att växla emellan, så det inte blir statiskt på något sätt. Men det här att zooma som Samsung säger 30 gånger, det är väl rätt så onödigt. Om du har filmat med en gammal videokamera någon gång, så vet jag att ju mer du zoomar, ju mer syns skakningarna. Lyssna nu Bernt. Alltså blir det mycket lättare rörelseskärpa. Så zoomar det ut så man får videovinkel, och då ser man inte det här längre, för då är det lättare att hålla stadigt. Hörde du Bernt vad han sa? Ja, jag hörde det. Och jag har tidigare tagit till mig att, för jag har ju skickat bilder till Marco och sagt, kolla,
det här är halva Gene Simmons ansikte. Jag har läderlappen här. Har du sett? Och då säger inte Marco, gud vad fräsigt eller gud vad snyggt, utan nej, jag ser för fan vad dålig bits. Måste du zooma in så jävla mycket? Så det som har hänt nu är att nu är jag oftast inte med den här 30 eller 40 gånger zoomkameran, utan det blir iPhone. Jag har 3 gånger optisk zoom på den. Det räcker gott och väl. Det är oftast bra ljus och då blir det halvfigur. Jag använder väldigt mycket objektiv som heter 24 mm till 120 när jag är längst fram, för då har jag liksom från vidvinkel till ett halvokej tele då. Ja, för det är ju rätt så mycket. Fotar du fullformat eller APC? Fullformat. Ja. Sen kan jag göra som så att med en ganska enkel knapptryckning kan jag gå in och beskära sensorn direkt då, så att jag kan gå från mitt 200 till 300 bara och trycka på knapp, och då, men det är bara att kan man göra det? Ja, det hade jag ingen aning. Jag växlar ju fullformat till DX-format och i Nikon då. Tappar man ju halva. Men då blir ju zoom-funktionen blir bättre. Nej, men jag har ett 70 till 200 som jag jobbar. Och fullformat är det 70 till 200. Om jag går ner till den mindre sensorn så är det ju då 70 gånger 2 då. Vad gånger 1,5, vad blir det? 1,6 brukar det vara. Ja, men 1,5 är det på Nikon då. Ja, det är 1,5, okej. Ja, 1,35 eller någonting då till 300 då. Ja. Är det då. Och så när jag fotar sport så då växlar jag där snabbt. Och för spelarna nära så för jag fullformat är det långt bort och trycker på. Så då får man hålla på sådär. Så ser man vad man kör på. Så ser man en liten grej i sökan. Och man kan växla med alla. Ja, för det kommer jag ihåg när jag själv gick från det här APC-formatet, här mindre formatet. Så gick jag till fullformat och så åkte jag till Sweden Rock och var glad i hågen och stoppade dit. Men vad fan, vad långt borta de var. Plötsligt. Jag hade inte tänkt på det överhuvudtaget. Så, fan, jag måste komma längre fram här nu. Så att det var väldigt så här, oj, vad hände här? Och då, just det är fullformat. Då är det ju det som står på objektivet. Punkt slut, det är inte mer än så. Nej, så att jag köpte faktiskt en kompaktkamera en gång och väldigt mycket zoom på som jag hade 2017. Och så jag bara testade med liksom max zoom och se om jag kunde få... Paul var det då, och givetvis däckte den på tungan, för det är ju typ halva tiden av konserten han har det, nästan. Och det förvånansvärt bra, men jag tog ju ganska många innan jag fick en som var helt skarp då. Ja, det kan jag tänka mig. Det känner jag igen. Vad jag känner igen det där. Men vad har du... Ja, vad är det någonting mer? Nej, men just det här med liksom att man tappar ju så mycket när man kommer så nära. Vad bra att du säger det tydligt igen till Bernt här. För att Bernt behöver höra liksom, det där. När man är en bit ifrån och man ser allt det här liksom, och för jag menar, man vet hur de ser ut och visst man har de här bilderna när de är nära sådär, men när man får den här helheten, man får allt bara rör sig och ljuset och det är så häftigt liksom. Det vill man ju få fram på bild också. Har du lyssnat nu, Bernt, ordentligt här? Jag tar det här till mig. Ja, kära bra. Marco. Han kommer bli duktig till slut, Bernt. Jag lovar det. Ja, men det viktigaste är på något sätt att man håller på, för att som vi sa när vi inledde det för ganska länge sedan, att förr var det ju snö i båda ändarna på rullar eftersom man tog direkt. Va? Och nu tar man ju flera tusen bilder, och det är klart att alla blir bättre. Och då kan jag också säga så här att om man nu ska köpa en kamera exempelvis, då ska man ju inte snåla på det här, för du har ingen filmkostnad, du har ingen framkallningskostnad med dubbla kopior etc. Lägg pengarna på en bra utrustning och sen kanske du tar 45 000 bilder på ett år, så kanske du gör 2 fotoböcker som kostar 1000 spänn. Jag menar, någonstans så livet går inte i det pris, och det som händer ju, och sen är det borta liksom. Så att, just det där med att man ska... Så tycker jag. Hur många kissbilder har du i ditt arkiv egentligen då? Får jag gissa? Jag gissar så här, det är färre och färre och färre. För jag tror att när du får tid över så går du in och tänker att de här 90 behöver jag inte. De här 10 är de bästa ur den här serien. Så jag tror att du har 8700 bra kissbilder. Alltså jag är sån här att jag har ju så svårt att slänga saker.
Och man vill inte råka slänga fel kissbild. Så att jag har i princip varenda knäpp kvar som jag har tagit på kiss. Då slänger vi på nolla. Nästan. I början så var det ju, om jag tar exempelvis 99 när man hade negativ, hade man med kanske 5 rullar, 5x36 längst fram. Långt ifrån alla var ju bra. Nu kan man ju stå längst fram, så kan man ju ha 600 exponeringar från de där 2 låtarna där framme. Men då är det ju att det är ju mycket samma sekvenser, och det kan man ju slänga lite liksom. Och den var oskarp och sådär. Så att, men det finns jättemycket, och jag har det ganska bra koll på det faktiskt. Sen har jag lite eggs och lite gin och lite kryssningar och lite annat, och det är massor med bilder. Nej, men det här med kasta bilder, det vet man ju aldrig vilka som är bra. Och det märker du väl när du jobbar med mig där, när du skickar bilder och sen väljer helt plötsligt helt andra bilder än vad du hade tänkt dig. Och det är ju det som är problemet med bilder, att vi alla ser olika på bilder. Ja. Jag ser på ett helt annat sätt. Jag har läst artikeln och så tänker jag, hur fan ska jag få det här med bilder att stämma nu då? Det är därför jag skickar så mycket bilder, för att jag vet, det är bättre att du väljer ut det som passar till tidningen, din tänkta layout och så. Ja, men det är jag jättetacksam för, det underlättar väldigt mycket faktiskt. Och sen har du varit alltid ärlig och sagt att det där var ingen rolig konsert. Det var inte lätt att plåta den där. Och så tittar man och så tänker man så här, men så jävla farligt var det inte. Men nu senast i Simons Dalhalla, det var svårt, för jag skickade till och med ett PM till både Bernt och Roger. Har ni Gene Simmons bilder från Dala? Och så skickar de här jätteglada ihåg. Fy fan, vi får bilder i Destroyer. Och så tittar jag, men vad fan, de ser ju likadana ut. Det hade inte hänt någonting på bilden överhuvudtaget. Så att det var en svår konsert. Det var mycket svår konsert. Vad sa vi nu? Mitt bud, efter du sa att du inte raderade så mycket, var 87 000 kissbilder. Ja, jag lovar jag ska kolla det, men jag tror det är fler. Ja, om man tänker att han har plåtat så mycket och han smällde 600 på 3 låtar och sen har han plåtat lite vid sidan, så har han 1500 bilder från varje konsert kanske. Gånger 44. Och så har han sett det 44 stycken. Ja, det är massor. Ja, och jag känner så att jag måste spara de här för eftervärlden, det är viktigt. Det är viktigt? Du har ju gjort såna här ett antal i alla fall. Ja. Det är för min utställning där. Ja, det här är till utställningen som är precis nu när vi spelar in det. Så att när det här avsnittet kommer ut, då är utställningen slut, Bernt. Ja, och det enda chansen du kan göra, det är att du åker till den här Stenhuggargatan 21 i Tranås och besöker Erik i sin fotoaffär. Men han vill säkert ha ett samtal innan man kommer dit och ska prata Kiss med dig. Det är min hemadress där. Min affär ligger på Storgatan 40. Varför får du hemadress här för då? För att det är min privata grej där. Jaha, du tog inte det på firman? Nej, den har jag betalt själv. Jag har fått storhetsvansinne. Jag har beställt 200 extra där. Men vad har du för ekonomisk rådgivare? Varför tog du inte på företaget då? Men det är mycket bättre att ta den privat, så kan man swisha privat. Erik, det där tar vi efteråt, att det där var ju jättekorkat. Lägg in kostnaden nu på företaget i alla fall. Nu är det så här, förstår du, att min hustru och fru, och det är samma person förstås, hon jobbar på redovisningsbyrå, så att och hon sköter mina papper, så att det har du kanske svaret på din fråga. Alltså det går inte att göra i efterhand då. Okej, hon är noga med andra ord då. Ja, det är klart hon ska vara. Ja. Men nu måste jag få svar på min fråga. Nej, nu när jag har gjort den här, som jag har hört har varit en enorm succé, och folk har enligt ryktet i alla fall har vallfärdat till den här utställningen. Vart kommer du flytta den? Var finns den härnäst? Jag vet inte. Jag har faktiskt fått frågan från något ställe. Jag har faktiskt inte ens tänkt så långt, utan det här var att vi har ju en konstförening i den här stan som kräver lite föryngring, om man säger så. Och en av de här lite yngre som är med, han bara frågar med en kompis, kan inte du ställa ut kissbilder här? Och klart det kan, så jag. Och sen kom det massor med folk.
Så att jag har inte tänkt mer än så att jag har bara tänkt det här var nu, det hänger 88 bilder på galleriet, som för övrigt, liten rolig sak, är på Storgatan 48 i Tranås, i det så kallade Piratenhuset, där Fritiof Nilsson, piraten, bodde i 10 år och hade sin advokatfirma i det här huset. Det är lite coolt. Ja, det är coolt. Nej, så att jag har inte faktiskt tänkt mer än så. Och sen att jag gjorde den här boken då. Har du sålt bilder då? Kunde man köpa bilder? Några bilder är sålda faktiskt. Ja. Men det kunde det här är ju digitala bilder så du kan ju köra fram flera, men går det att köpa bilder av det överhuvudtaget då? Nu menar du kopior eller menar du? Ja, för privat bruk eller om man ska göra någon bok eller hur funkar det där om någon vill ha bilder utav dig? Ja, allt går ju att köpa givetvis. Jag ställer ju helst printar och den här boken då. Ja. För att finansiera mitt missbruk som stavas Kiss. Nej men jag är inte så jätteglad att skicka filer. Många hör ju av sig. Det är det som är också lite jobbigt på något sätt. Eller jobbigt, men som efter Gin nu då. Liksom folk kan, har du någon bild på mig där? Jag var på scen och sådär. Kan du skicka den? Och så känner jag så här, men jag måste ta lite betalt för det här. För att annars går det ju inte. Nej, Ja, men du är ju fotograf och du lever på det. Då blir det blir en konflikt där. För att det, och då blir det jag print. Förstår dig. Det förstår jag. Att det blir print. Men fan Erik. Alltså, ska Marco gå och sälja in dig i Stockholm så att det blir någonting? Det här duger inte. Bara köra Tranås. Vad är som inte, ja, men nu är Tranås, det är en stor plats i världen det också. Ja, så att men tänk Fotografiska museet i Stockholm. Tänk, det finns ju flera. Fan. Ja, men då får väl Bernt gå dit och sälja nu när han är så upprörd här nu. Så att här är katalogen. Jag har den hemma. Man skulle kunna prata med Alexander också. Kanske göra någonting tillsammans. Så eller så när nästa gång det är ett kissing time så kanske du blir inbjuden och visa bilder. Ja, så är det. Och sånt där. Vi har ju haft fotografer förut och du har ju mycket bilder där. Han hade ju från en konsert 76. Du har ju från jävla många konserter. Vad jag ångrar i mitt liv, och det kan jag göra efter att det fanns ju inte på kartan att jag skulle göra det då, men om jag hade gärna velat se dem i USA på 80- och 90-talet, alltså innan när de var osminkade. Och jag har ju en sån där helt idiotisk grej. Jag såg dem i Göteborg 83 första gången. Och så kom de tillbaka 84. Och tänkte jag, men jag var ju förra året, jag kollade på Dio istället. Jag hoppade över 84-konserten. Okej. Ja. Det men sånt kan ju hända. Ja, jag vet. Men det var jobbigt. Jag hade jättegärna varit sett dem liksom över där och så. Men det inser jag ju nu att det fanns ju aldrig liksom, fanns ju aldrig tanke på att åka dit. Så. Nej, det kan man tänka. Men du fick 88 i alla fall. Det var 88. Och den är ju lite udda. Och sen att du plåtade 96 i Göteborg. Det är ju redan stort. Ja, det var fränt. Och sen var det på stadion också 2 kvällar. Fast jag fotade bara ena kvällen. Vilken kväll fotade du då? Andra. Var det andra kvällen du var på stadion när du kom ut ur garderoben ett tag och tittade lite på luften med Kiss där? Ja. Det var andra kvällen. Så Bernt var där. Fick du med Bernt på bild? Nej, du visste inte att han var ute ur garderoben. Det var ju bara jag. Faktiskt. Så du får väl börja spana om du hittar Bernt där. Det är väl bara att ta fram förstoringsglaset och så kör vi. Någonstans där måste jag ju vara. Jaha, nu kommer pensionären fram här nu då. Ja, men nu börjar vi lida mot vårt slut här. Igen? Det är så trevligt. Ja, så är det alltid. Men det är ett slut och man ska orka lyssna på det också. Sånt här. Så finns det något mer du vill tillägga och undrar om Erik? Bernt? Ja, massor. Vi får göra en till. Ja, men du har inte frågat än. Varför har du inte frågat nu då? Du frågar på. Jag är ju Han är ju här nu. Fråga.
Men tiden är slut. Det sa ju producenten. Ja, han hade ingen fråga. Han ska alltid vara så här dramatisk, Bernt. Gå in i garderoben igen, Bernt. Nej, men jag kan säga en sak bara som jag bara får säga. Det är att, och det kanske vi var inne på lite förut, men just det här med att bara att vi sitter här nu är någonting som man inte hade funnits utan det här bandet. Att man kan komma in till dig där man kan åka någonstans. Man sover hos någon eller alltså man är alltid välkommen. På något sätt så den här Kiss-familjen där betyder ju väldigt mycket. Ja, du märkte det när du kom till butiken där. Jag drog in det där och presenterade med dig för kunderna. Här är en stor fotograf som kommer som plåtar Kiss. Och du bara, oj, vad är det här nu? Nej, men jag vet ju bara när vi var i Los Angeles så vi skulle på sista kryssningar. Och då bara la man ut någonting att man var där. Så bara kom det så här, ja men du skulle inte komma hem till oss på förfest, vi bor där och det. Och så du vet, bara någon som man har träffat på båten för 1 eller 2 år sedan. Och det är ju på något sätt... Men det blir ju lätt så. Jag kan ju bara hålla med. Jag menar, du har varit med hela tiden. Mark har varit med skitlänge. Jag var alltså borta i, jag tror det är 35 år. Kan det ha varit det? Nej, inte riktigt var det inte borta i 35 år. Nej, Bernt, det där stämmer inte. Där är din italienska saga som du hittar på här nu. Det riktiga var att du har varit ute ur den där jävla garderoben flera gånger. Och tittat. Ja, han var ute redan första gången när han var i USA 90, Hot in the Shade-turnén. Jag sa nej hela tiden. Och sen så ändå var du med, så det var ett jävla dåligt nej. Jag sa väl inte nej tillräckligt hårt då. Nej. Men det som så fortfarande är, och det här måste jag hålla med Erik om, att den här Kiss-familjen som vi allihopa är en del av, just den här varma, inbjudande, liksom att folk kommer fram till det och pratar med en. Och jag menar, jag tror inte det hade spelat någon roll i vårt fall, Marco, ifall vi hade poddat eller inte, eller i Eriks fall om han hade fotat eller inte. Utan grejen är att vi har Kiss som ett gemensamt varmt intresse. Och i och med att vi delar det här intresset allihopa så är vi okej. Precis som de som vi är. Och det är den biten jag tycker är så otroligt viktig och unikt. Ja, framförallt märkte man ju det sista turnén här, både i Göteborg 2022, Stockholm 2022 och sen hade vi Helsingfors för min del. Men sen hade vi ju Dalhalla. Så båda kvällarna, det var ju som ett familjemöte, det var folk från många ställen i världen som var där och man hade lika roligt att prata. Och så var det så, just det är ju konsert, vi måste gå ner här, det är konsert. Och det var så båda kvällarna fast det regnade så fan. Och sen var det samma sak på Gene Simmons, att där var väl behållningen den här gemenskapen vi hade innan och träffade. För att Gene Simmons sen, han gjorde ju inga fel på sångerna och sånt där. Sen var det väl lite fel sånger och lite tråkigt emellanåt, men det har vi normalt sönder. Behållningen var väldigt mycket det här gemenskapen som Erik säger, att man kan träffa på folk, man blir bjuden hit och dit utan att man vet om det överhuvudtaget. Och man undrar sig, oj, kommer jag här? Får jag komma hit nu? Ja, men när vi var på båten, jag tror andra kryssningen då när Is var med också. Ja. Och han hade någon inomhusspelning där i Stardust där framme. Och då frågade jag lite försynt om en kille där, kan jag stå lite framför dig bara för att det gick ju bra då. Och sen när vi skulle gå av båten och träffade på honom då, var schysst att jag fick stå där. Jag skickade någon bild till dig så. Det slutade med att det var hans Steinar, så jag bodde hos honom när jag var i Tönsberg. Och det var ju liksom bara, nämen, du kan komma på hos mig, jag fixar. Du ser vilken liten grej som gjorde en så stor grej sen till slut. Så det är det som är det häftiga. Så att vi har ju träffats många gånger på vägen här och där och sånt här. Och så får han fått höra dina historier, att du är nervös, får jag fotopass eller inte. Och sen ser man helt plötsligt en glad Erik, då har han fått fotopass, då är allting lyckligt igen. Så att det låtar. Ja, det är den här ångesten han har haft innan. Och sen är han lite grinig. Ja, man fick vara bara där borta. Fy fan, vad är det här för någonting? Men på Dalhalla första kvällen, då stod man ju där till höger också då, när
på och då gruset. blåste det ju där. Jag vet inte om ni tänkte på det. Det regnade massor och blåste däråt. Ja. Så jag plockade ganska många ballonger kan jag säga. Jaså, hade du ballonger? Vad gjorde du med dem då? Har du sålt dem? Nej, de ligger här, tror jag, 6 stycken från Dalarna. Så ligger det i någon låda någonstans här hemma. Jaså, vad ska du med dem till då? Jag vet inte. Det är Kiss. Alltså. Det är Det säkert, är såna jävla hamstrare alla Kiss-fans, så det är läskigt åt det. Och sen gör ni ingenting. Nej, jag ska ha. Och sånt här. Men ska vi... titta, vad är det där? Laggan från Walmart. Jag tror jag har 8 stycken. Jag vet inte varför jag har dem. Men varför har du 8 stycken? Jag vet inte. Jag köpte den här. Du ser, han är knäpp. Han försöker vara seriös fotograf, sen är han knäpp i slutändan. Jag skulle säga så här. Jag har vänner som står mig nära som liksom undrar, vad ska du ha allt jävla skit till? Men titta. Vissa har ju den. Ja, är det här senaste utgåvan? Jag vet inte. 300 exemplar. Precis innan det här avsnittet, så veckan innan, förra veckan, så pratade vi om den där skivan. Har du lyssnat på den? De är singel bägge två, både singeln och dottern. Har du lyssnat på dem överhuvudtaget? Nej. Har du hört Audiodog någonsin? Nej, titta. Nej. Han är ju jättemissbrukare, du ser ju. Jag vet. Men det du kan göra, Erik, eller förresten, eller har du vänta, jag skulle se, hur är det med tid egentligen? Har vi haft, eller ska vi ha en Radiodog special? Har vi haft det nu? Audiodoggen har varit före den här. Fan, men då har ju Erik missat den. Fast han kan inte ha missat den. Nej, Erik har på riktiga livet så har Erik hört den. Här på inspelningen så har han inte hört den. Så att han får höra vad vi tycker om den. Ja. Så att det är det här Bernt älskar, och tidsresa hela tiden. Det älskar Bernt. Man vet ju inte ens. Men ska vi tacka Erik nu? Nu tycker vi kan bara ett slutord. Har vi sagt något bra då? Eller har vi det? Ja, vi har sagt massvis med bra. Det behöver inte vara orolig. Bästa Kiss-låten? Strutter. Helst demon faktiskt. Helst demon också. Sen är det väl så med att någonstans så när man av min farmor Alice fick Alive 2 den där julaftonen och öppnade upp det här gatefolden så och sen satte på Detroit Rock City, så att den är ju den tröttnar man upp. Alive 2-versionen alltså. Ja, men de kör 3 vänder. Inte när de spelar i lite så Inte när de spelar i Animalize Live där, för då sjunger han ju fel på. Ja, men han var till sig. Det var ju nyvåg. De har sjungit samma vers 2 gånger. Ja, det kan hända. Det har blivit värre grejer med Kiss också. Tänk på det. Så att det är inte så. Men Strutter är favoritlåten. Strutter är favoritlåten. Jag gillar. Ja, det är fina grejer. Det är det. Var det från början då varit så? Nej, men det har nog växt fram senare. Jag är ju ganska mycket 70-tals Kiss alltså. Det är ju så. Men sen tycker jag ju att A Million to One tycker jag är helt fantastisk. Jag tycker även om Live to Win-plattan, Mark. Ja, det du får tycka om den. Det är ingen fara. Den har vi också gjort. Nej, men det är så. Sen har jag lite så här vissa. Men jag kan lyssna på en platta och sen tänker jag så här, shit, är det Kiss-låt? Alltså jag är väldigt
Jag är dålig på texter, jag är dålig på låtar och sånt där. Men jag bara flyter med. Ja, du är som jag med texter. För mina barn testade mig en gång. Vi började ett spel där man ska sjunga. Glöm bort det. Jag kan refrängen sen. Jag är jättesvårt med texter överhuvudtaget. Men hör jag låten, då kan jag sjunga med alldeles utmärkt. Ja. Då vet jag precis vad som kommer och vad som... Men komma så här ur huvudet utan någonting, glöm bort det. Det är bilder jag ser, ingenting annat. Jag måste ha bilder för att få funka ihop eller sånt här. Ja, så är det. Det går inte för mig annars. När ni pratar om det här nu, då kommer jag att tänka på en grej. Jag har en låt vid ett tillfälle som är gudomligt bra. Den spöar allt. Alla spelningar som jag har hört. Och det är Cool Gin, Göteborg 2022. Och det arrangemanget och det dunkandet som de har. Den slår allt. Jag försökte att spela in den. Det lyckades inte, för du får inte med den här känslan. Jag har tittat på andra som har spelat in den låten. De får inte heller med känslan. Utan det är bara här den finns. Och den versionen som är här inne är bäst någonsin. Det är så mycket intryck givetvis då, mer än det. Ja. Jag tror det är intrycken som har satt sig där, Bernt. Att du stod långt fram. Det var din comeback framför scen. Du hade förstått att du har gjort fel under alla dessa år efter 76. Att du ångrade dig och så sitter det där och Cold Gin, det här var det bästa du har sett. Wow. Så att det är mycket sådana intryck som fastnar och påverkar. Men tänk så här, du sitter i din bil och kör, va? Och sen så åker du och du tar in saker hela tiden. Och sen plötsligt kommer du fram till den där och sen ser man det här. Wow, vilken bil. Ja. Jag vänder och åker tillbaka och ska ta den här bilen där för att veta rätt det. Men då har du ju inte alla de andra grejerna kvar när du kommer tillbaka. Nej. Men det var inte så att så såg det inte ut. Nej. Det får allt det här så att det finns här inne. Men sen går det inte att få in på den inspelningen eller någonting. Ska vi avsluta med orden, var det som hände inför Gene Simmons i Dalhalla? Vi avslutar där och tackar Erik. Tack, Erik. Ha det så bra. Tack, Erik.